never saw you, I knew right away. Made up my mind you would be mine someday. You know I need you, so don't turn away. Cause at the end of the day, I'll be alright. Still I'm praying that you change your mind. I'll be okay. Cause you'll come around eventually. Hey, hey, hey. When I love someone, I'm loving all the way. Hey, hey, hey. You know I'm the one to take you all away. Men alltså Karin, gick inte det här lite väl fort? Det finns ju massor av saker man kan göra här på Lundsvalls skola. Men Elinor, det är ju det för vi är här. Det är vi som kommer att ha en vision med nästa termin. Kom upp till Penta, så ni inskrivningen, så ska vi berätta allt vi vet om Lundsvalls skola. Grattis till antagningen! Vi ses! Yay! Var det bra eller?